och välkommen till Blåljus Östergötland. Den 26-årige mannen är ute på en promenad längs med Svartån nära Mjölby centrum. Klockan är 19.30, det är fortfarande ljust ute. Helt plötsligt, utan förvarning, så blir han attackerad bakifrån. På söndagskvällen den 9 juni vid 7:30 som en man kom gående här nere vid Svartån i Mjölby. Ungefär i höjd med Lundbybadet så blir han attackerad bakifrån. Det är någon som slår honom i huvudet, han faller till marken och sen när han ligger ner så får han ta emot flera slag och sparkar mot överkroppen. Han har alltså fått skador i huvudet och svullnader och sår så att han har varit på sjukhus. Ja, han blir attackerad bakifrån så han ser ju inte så jättemycket utav de här männen. Men efter det här så vänder han sig om och ser då att några män springer från platsen i riktning mot Mjölby centrum. Och han upptäcker då också att hans mobiltelefon är försvunnen. Tidpunkten är rätt så tidigt på kvällen. Det känns inte särskilt vanligt. Nej, det är ovanligt att sånt här inträffar vid den tidpunkten och det är ljust ute och så. Så att, vi hoppas få hjälp av allmänheten och få in bra tips. Den här vägen nere vid Svartån är en vanlig cykelgångväg. Ska man vara rädd för att gå där? Nej, det tycker jag inte. Det här är ju väldigt ovanligt med såna här händelser. Ja, vi är ju tacksamma för alla tips vi kan få. Alltså, om man har varit i omgivningarna och sett någonting eller om man har hört något annat. Allt är av intresse för oss. Ett tag såg det ut som att de nattliga bränderna hade lugnat ner sig, men den gångna helgen var det dags igen. Och den här gången var det Ryd i Linköping som drabbades, så än är inga gärningsmän gripna. Natten mellan lördag och söndag så brann det på tre ställen i Ryd med början strax efter klockan 2. Det börjar brinna i ett soprum. Räddningstjänsten kommer dit tillsammans med polis och man släcker branden. Lite stund senare så brinner det igen. Då är det Björnkärsgatan och det är återigen ett soprum. Och där har värmeutvecklingen från branden även gjort att en bil som står parkerad i närheten har skadats i fronten. Det är än så länge oklart vem som ringde in larmet om branden på Björnkärsgatan 12A klockan 02.45 natten mot söndag den 9 juni. Men polisen vill gärna komma i kontakt med den personen för att eventuellt få in fler vittnesuppgifter. Att bränderna är anlagda råder det ingen tvekan om, menar polisen. Men än så länge finns det ingen misstänkt för dåden. Alla iakttagelser av intresse och även om man har hört någonting, för det pratas ju en hel del i området bland barn, ungdomar, boende. Det kan ju även vara så att det är någon som har fotograferat kanske branden eller filmat. Och det är ju jätteintressant för oss att få ta del av dem då. Den senaste tidens bilbränder har hållit både polis och räddningstjänst sysselsatta. Och bara här i Östergötland så har värden för miljontals kronor gått upp i rök. Som tur är så har ingen person skadats här i länet än. Många oskyldiga drabbas när man tänder på bilar. Man ska komma ihåg att för en öppen bil så är det en stor påfrestning för den som blir drabbad. Och ofta så behöver inte det vara den som personen som tänder på bilen direkt har någonting otalt med eller så vidare. Utan det kan vara helt oskyldiga och det kan också få stora konsekvenser i skadeståndshänseende. Då det är stora värden som kan gå till spill. Och bilar idag står oftast parkerade i garagelängor eller på parkeringsplatser och där står bilarna tätt. Och då finns det en stor risk för spridning så att den här isolerade bilbranden kan då lätt växa i omfattning och bli en brand som involverar både flera bilar och även byggnader. Men det är inte bara elden och hettan som är farlig. En bil som brinner släpper ifrån sig stora mängder giftig rök som kan vara direkt livsfarlig att andas in. Och röken av en bilbrand blir farlig när en bil brinner. Därför man inte ska vistas i den tjocka och svarta stickande röken när en bil brinner. Det är också därför vi som brandpersonal skyddar oss med andningsskydd och med våra speciella skyddskläder när vi närmar oss brinnande bilar.
Det är många som gillar Blåljus Östergötland på Facebook och det är vi naturligtvis väldigt glada för. Fortsätt gärna med det och ställ dina frågor, kommer dina kommentarer där. Vi finns också med en egen kanal på YouTube med alla avsnitt från den gångna säsongen. Kolla in det. Ha det så bra tills vi ses. Tjena.